Det är klart att det är nervöst att bygga till Mauro Scocco som är en legend. Du ska bli en likadan. Ja, de säger så. Försöka. Som ska bli bättre. Eller om man bygger till Keith Richards, Ryan Adams eller vem som helst. Det är klart att det finns en spänning i det. Jag skulle ha en som, i princip en kopia på den här. Problemet med gitarrer är det att det räcker oftast inte bara med att ha pengar för att köpa en bra gitarr. För att du måste liksom göra jobbet av att provspela väldigt många. Ja, det är en väldigt middig ton. Nu har jag lyssnat på Pluras gitarr. Den känslan har jag med mig i hela byggnationen här nu. Även om vi siktar på att göra en mycket bättre gitarr än vad Plura har. Vill du såga det? Ja, gör det du. Jag tror det är säkrast. Hey my baby, dressed in white. Hey baby, won't you stay the night? Jag var ju byggnadssnickare och hade gjort illa med axeln så jag kunde inte fortsätta med det. Så jag tog mig till Arbetsförmedlingen i Hedemora, bodde jag då. Hon frågade vad jag ville göra och jag sa att jag vill hålla på med trä eller med musik. Och hon började söka på datorn med de sökorden. Och fick då upp den här utbildningen som jag inte hade en aning om att den fanns. Jag hade en väldigt tur som blev antagen. Jag hade egentligen inte de kriterier som behövdes. Men jag kom in på något sätt. Jag hade ingen som helst plan på att jag skulle jobba med det, utan det. Absolut hade jag väl en dröm om att jag skulle kunna göra det, men jag trodde inte det. Jag älskade verkligen instrumentet. Jag är ingen bra gitarrist någonstans. Liksom. Jag kan spela lite grann. Så där. Men, jag var bara helt besatt av att försöka bli skitbra på att bygga gitarrer. Liksom. David Sundberg är liksom känd allmänt som, han har väl ett rykte om sig som en av Sveriges absolut främsta gitarrbyggare. Han har ju gjort gitarr åt alla Lasse Winnerbäcks gitarrer. Han har gjort gitarr åt Ryan Adams och Keith Richards. Och han har väldigt gott rykte och även åt Max Schultz och Mattias Torell och alla svenska studio. Rävar liksom, så att han har ju ett, och jag har spelat på många av hans gitarrer innan för att jag har lånat dem i olika sammanhang eller så att jag vet att de brukar låta jävligt bra. Nej. Du kan byta något. Typ 25 år. Alla tror jag att den är jättegammal. Den låter så. Den har ju det gamla, torra, träiga, bruna Gibson-ljudet. Ja, precis. Jag har inte tänkt att den är gammal. Alltså att den är äldre. Ja, jag tror att den är gammal. Är det bara Mauro som vill att det är det? Ja, men jag har ju olika gitarrer. Jag har flera. Det jag aldrig har haft, eller aldrig hittat, är liksom en Gibson med det här torra, träiga, bruna ljudet som Plura har. Och det är väl det vi har pratat om, att det ska vara kul att... Och det är därför det är kul att prata om den är gammal eller inte, för jag har inte tänkt att den har sett otroligt så här vintage... Det är inte gammal. Ja. Ska vi ta fram... Ja, den ligger. Ja, vi ska inte lägga upp den på bordet. Ja, det är jättebra. Gibson har en väldigt ojämn kvalitet.
på även när det är dyrare modeller så tycker jag att det är lite... Det är ganska svårt, även om man har lite pengar, att hitta något som är perfekt. Liksom. Som låter som man vill. Så egentligen skulle jag bara köpa Pluras gitarr, men av naturliga skäl vill han inte sälja den. Och nu blir det gitarrporr. Här står det, Plura 900, mycket ömtålig. Tåla är spänt här. En gång var det liksom, vi kör från Norrland till Arlanda tror jag. Eller Bromma var det. Och så går vi av planet så kommer flygvärdinnan fram till oss. Alltså, kolla upp era instrument för bagagevagnen välte upp. Okej, så att vi packar upp lite här. Och den här hade gått av då. Igen. Fan, tråkigt. Fast de är bra att laga, Gibson. Det är det som är. Ja, precis. Nu har inte jag fått den här justerad på. Eftersom jag inte använt den på flera år. Men det är en 100, ja. För att den har inte de här liksom pärlemorsjuxet i mustasch. Jag gillar ju det här. Den här ser ganska plain ut. Mm. Det är som en working... ett arbetsredskap på något sätt. Sitka-grak. Sitka's Bruce. Första gången vi gick av, då spelade vi i Sandviken. Det var ett sånt ställe där man gick genom publiken för att komma på scenen och så var det en trappa upp mitt på scenen. Så Karla går först och jag går efter och så kommer jag upp på scenen och stannar Karla och så där. Du, jag tror jag trampade av din gitarr. Då hade Erik lagt den på golvet. Det är en jättedålig idé till att börja med. Nu går jag precis bredvid där man lagar den. Ja, limmet är lite starkare. Ja, exakt. Men det är konstigt att den låter inte sämre för att den har gått av. Ja, fem gånger sen. Nej. Vi kan säga det att en gitarr blir inte bra först när den är lagad. Nej, okej. Men fem, sex gånger kanske är lite väl. Ja, det är lite väl. Är den så bra som du minns? Den här sista jag spelade på den här var när Eldkvarn fyllde 40 år, tror jag, på Cirkus. Spelade du på den då? Det finns en väldigt fin bild på den tillfället. Men den är mycket spelad på. Va? Det är mycket, den är mycket spelad, den är mycket använd. Oh, ja. Det hörs. Ja, ja. Oh, ja. Jag hade ju haft den på scen i 25 år. Det är en väldigt stor del till att det låter så bra som man gör. Den får mogna med spelet. Liksom. Ja. Den låter väl, det som den här har som är häftigt är att den är en ganska stor gitarr. Så att ibland så kan man råka ut för med stora kroppstyper så här att de är obalanserade så att det blir för mycket bas eller det blir så här. Men den här är väldigt, den är väldigt snyggt. Det är ju Mahognin spelar in väldigt mycket där. Ja, du så bara säga, den nasala som du var emot. Ja, det var ju, det är lönnen. Ja. Hundarna är ofta byggd i lönnen. Den har ju väldigt mycket diskant och basen kommer ju med kroppen. Men Mahognin är ju väldigt den här är väldigt snyggt balanserad gitarr. Alltså den... Säg så. Försöka. Som ska bli bättre. Ja, det törs jag inte. Vi får se. Det tror jag inte. Nej. Jo. Det är svårt att bygga in. Blir det 30 år? Eller? 30 år av Eldkvarns turné. Ja, det är det som är den stora utmaningen. Ja. De är snygga när det är Sunburst också. Hur har du tänkt den här? Jag skulle ha en som... Ja, i princip en kopia på den här. Ja, okay.
Alltså, för att komma till en till det resultat man vill nå så kan man ju inte använda sig av trästycken som inte håller det mått man vill ha. Det är kvist i den som inte är vacker, fin, så försvinner den, det spricker. Ådringen är inte som man vill ha den. Den är inte kvartsågad som man vill ha den, så då blir det ved helt enkelt. Nu ska jag limma mittfogförstärkning, som det heter. Och den... botten är ju... det är två delar ihoplimmade till ett stycke. Och då ska vi limma en mittfogsförstärkning i gran. Här har vi årsringarna går så. Och i mittfogsförstärkningen då strävar man efter att ha den 90 grader mot den. Och den, syftet med den är att hjälpa till att hålla ihop den här limfogen. Allt det här virket som jag jobbar med har ju legat här i några år för att ligga i rätt klimat. De gillar inte att man ställer sig och sågar upp och hyvlar i plankorna på brädgården, utan för mahognin köper vi här i Sverige. Man får försöka se så mycket man kan på plats och sen får man ta smällarna när man kommer till verkstaden och börja och letar ut vilka delar jag vill ha, såga fram det, kasserar, väljer ut det jag ska ha. Det blir väldigt mycket spill. Så det är mycket att tänka på, men jag hittar fina bitar till Mauro. Och limma med hjälp av såna här pinnar, det gör man inom gitarrbyggeri och instrumentbyggeri över hela världen. Det är väldigt smidigt, lätt att göra rent. Men det ska jag säga också, det är mitt sätt att jobba. Alla moment jag gör går att göra på många olika sätt. Och säkert många effektivare och snyggare sätt. Men jag har valt att så här vill jag göra. Och så gör jag. Men och många sätt är jag, många av mina metoder är jag rädd att utveckla också, för att just tappa känslan. Och alltså, om en sak blir för enkel att göra så glömmer man bort hur man gör den ordentligt, känns det som. Sargerna är ju samma som botten, det är mahogny. Det jag bygger mest är ju rosewood och mahogny. Mahognin är ganska snäll att jobba med faktiskt. Rosewood kräver mer övertalning. Det här är min böjmaskin med böjmall för jumbo-modellen. Så ligger en värmefilt här i, så att det här är väldigt varmt nu. Jag ska gå och blöta den här sargen. När det kommer till mahogny och sidor så siktar jag på en tjocklek. Och just den här gitarrmodellen så har jag mina sidor 2,3 mm när jag böjer dem och limmar ihop kroppen. Så. Tunnare eller tjockare så kommer inte jag få de svängningarna i instrumentet som jag vill ha. Tunnare så går den sönder. Du kan inte göra hur tunt som helst. För tjockt så blir det ett väldigt tråkigt instrument. Då blir det en möbel. Då är vi inne på möbelsnickeri. Så. Får ni sitta här en 45 minuter, en timme, så plockar vi ur den sen och ser om det blev som vi ville.
eftersom det här är tänkt att bli verkligen en bruks, det här är inget som ska hänga i, på någon vägg. Intonation är ett ämne som intresserar mig något alldeles ohyggligt mycket. Jag kan ju visa, om du har en gitarr så kan jag visa dig. Ja, man kan säga, vad jag gör, när jag, om jag är i en gitarraffär, då spelar jag först visackord bara, vanliga, klassiska liksom. Och sen C och A är en klassisk här. Den här stämde ju väldigt bra på det. Och sen går man och gör det här. Den här stämde ju ganska bra där också. Men det här är en så här, till exempel Santa Cruz har ganska mycket problem. När du kommer från, okej, här nere stämmer den jättebra. Och så kommer du upp hit. Eller spela liksom... Det är alltså att intonation är ju att den ska stämma över hela. Och det är ett mysterium hur varför vissa aldrig får att funka och varför vissa gitarrer bara på något magiskt sätt... Det har faktiskt från början funkat jäkligt bra för mig. Så jag har inte behövt grotta in mer i det där. Utan... Okej, du har hittat något sätt att... Lite... Det är väldigt långt avstånd. Jag tror inte det riktigt stämmer. Jag har inte varit uppe på månaden. Att en gitarr ska lira bra, intonationen kräver ju rätt setup, fräscha strängar. En sträng som får för mycket lort på sig. Ja, kommer vibrera. Du får en annan tyngd. Vibrera på ett annat sätt liksom. Nej, jag vet det där är väldigt intressant. Men där ska jag göra mitt bästa. Det är ju framförallt för ens egen bekvämlighets skull. Att man inte ska hamna i sitsa där man liksom... Ja, nej, men det... Om vi tänker tillbaka på Pluras gitarr, förlagan. Mm. Så har ju den en Sunburst. Vilket jag personligen tycker är väldigt snyggt på de här gitarrerna. Ja, det ska vi ha. Eller hur? Ja. Nu kommer vi till inlägghals. Du funderar på något inlay, något personligt. Bra att du påminner mig om det. Så här är det nämligen att jag tänkte, när man ändå gör en custom gitarr, så har jag låtit min dotter skriva sin autograf här ett antal gånger. Så här. Och så har jag ringat in dem som jag tyckte blev bäst. Och jag tror att det är den eller den. Som man skulle kunna tänka sig ha i Pärlemor, kanske på 12:e. Den där tror jag skulle bli snygg. Ja, det var den jag fastnade för mest kanske. Ska jag fota den här så ska jag skicka den till Magnus. Som, Så inlaysen skickar du iväg till en kille som gör... Jag har alltid gjort dem i USA när det har varit komplicerade grejer. Nu är det en kille i Stockholm som heter Magnus Rammel som du gör allt. Har ploppat upp och är skitduktig. Så han är helt grym på inlay. Så... Och då gör de det, men de fräser ut det med en dator, eller vad gör de? Ja, en datafräs helt enkelt. Och... Men det känns att det bara ska vara på 12. Det ska inte vara någon stor blaffa, nej, utan det ska är vara en diskret. Som en signatur när man har så signaturmodeller. Ja. Så det är som Keith Richards, alla, eller det är ju många som har, att man ger sina favoritgitarrer smeknamn. Och jag tänkte att den här ska få heta liksom The Bianca. Jag skickar den till Magnus på en gång här. Mauros önskemål. Vad tror du? Kan man ta ett annat namn, svarar han. Jag tycker Hedvig är bättre. Alltså jag har gått i de flesta fällor som går att gå i när man ska bygga akustiska gitarrer, så att jag har ju lärt mig att göra på rätt sätt från början för att slippa backa och göra om. Lite tidigt.
Vad i helvete? Så. Fräscht va? Ja, det här som blir kvar här, bortfräst av från locket, sparar jag alltid och märker upp vem gitarren är till, vilket nummer det är och vilket datum det är. Det är Maurus 166 alltså. Jag har ju skrivit på vad det är för modell och modell, kund och datum och vilken plats. Jag har ju haft tre, det här är min tredje verkstad då. Så det är bara att kolla vad det är liksom. Här är Wakenius. Ja, lite olika. Några i början som saknas. Tog ju såklart ett tag innan jag kom på att man skulle göra så här. Men det är några i alla fall. Så. Det jag ska göra nu är att tunna ur vissa delar av locket för att få det att fungera som jag vill i det färdiga instrumentet. Energin från strängarna kommer ju sätta locket i pump. Och genom att styra tjockleken lite här runt nu så kan jag få det att agera som jag tror på. Locket är ju hjärtat. Locket tar över energin från strängarna och skickar ut det i hela bygget. Hals, sidor, botten och sen ska det tillbaka. Så att där lägger jag in mycket tid på tjocklekar och voicing som det kallas. Att man stämmer locket. Det här är en väldigt stor del i slutresultatet. Hur man stämmer av locket och hur man skär tonribborna som vi ska limma efter det här momentet. Väldigt roligt moment där. Ja, nu börjar det hända lite. Sen är det olika för olika modell liksom. Eller olika för olika ändamål. Nu har jag lyssnat på Pluras gitarr och liksom fått en känsla för den. Den känslan har jag med mig i hela byggnationen här nu. Även om vi siktar på att göra en mycket bättre gitarr än vad Plura har. Så kanske man vill åt samma håll i alla fall. Allt i slutändan ska ju vara en enhet. Från huvudet på gitarren, halsen, kroppen. Allt ska vara ett. Allting blir gitarren i slutändan. Så glider du på någonting så kommer du bli straffad. Nu ska vi limma diskantbjälken här då. Nu är de väldigt grovhuggna, de här ribborna. Eller grovhuggna, de är råa. De ska passas in i själva sidorna. Och färdigformas och putsas fina också. Så det här med rensa lim är ju en del som vissa gärna hoppar över. Tillverkare tänker att det är aldrig någon som ser limmet eller vad det nu är på insidan som inte ser bra ut. Men det hörs och känns. Det som inte syns, det känns.
problemet med gitarrer är det att det räcker oftast inte bara med att ha pengar för att köpa en bra gitarr. För att du måste liksom göra jobbet av att provspela väldigt många. Här finns det ju många gitarrer som är svindyra, men det är inte säkert att alla som har en hög prislapp är bra. De kanske inte är bra för just mig. Och ibland kan man hitta som den stratan som jag använde som är min main strata. Den var skitbillig. Det är Fenders lågpriserie som heter Squire. Men just det exet var helt perfekt. Den här verkar ju vara en gammal tysk. Så ingen årtal. Så att du har liksom 50 eller 100 000 spänn garanterar inte att du kommer få någonting som du nödvändigtvis är nöjd med eller vill ha. För att förstå alla de här konstiga uttrycken så måste man kanske börja från början. Från början så var gitarrerna väldigt små. De kallades ofta för parlor guitars. Och de hade den här lilla kroppsformen. Och parlor tror jag anspelar på att man satt i förmak eller i vardagsrum och inte sällan damer. Som satt och spelade fint. De är väldigt lätta att ta upp i knät och nätta. Men de har också speciellt sound. De låter liksom mer som en... Det är nästan en banjo-känsla på tonen emellanåt. Det här är innan 30-talet. Sen har Parley-gitarren kom. Den har ju funnits kvar. Så att den här lilla modellen görs ju nya gitarrer av. Nu är det här bara en som vi hittar i affären här. Sen fick de en revival på 60-talet när folkmusikrörelsen kom tillbaka med Dylan och Baez och de här. Hur som helst, på 30-talet då så kom Martin på att man skulle göra en större modell. Som såg ut så här. Och den valde man att kalla för en dreadnought. Och jag tror att det hör att göra med att det fanns det största slagskeppet som fanns vid den tiden hette HMS Dreadnought. Här kan ni ju se lite grann. Det är en väldig skillnad. Den här har ju liksom populariserats av så många kända. Alltså Neil Young har ju en som är väldigt känd. Och liksom alla som är något har en sån här i sin arsenal. Liksom för att den har ett speciellt... Ja, nu var den här ganska ostämd. Men den har en väldigt balanserad... liksom ljudkurva. Så att du får mycket bas, men du får liksom allting annat också på köpet. Och det här blir då en jättesuccé. Och en klassiker. Så den här görs igen idag, inte bara Martin. Och den säljs på auktioner och det görs nya och den kopieras. Och det är en fantastisk gitarr på alla sätt. Så man förstår att den blev populär. Men de två stora viktiga märkena när det gäller akustiska gitarrer var Martin och Gibson. Och då var Gibson tvungen att svara lite grann på det här. När det visade sig att de här stora gitarrerna blev populära. Och då gjorde man en gitarr som såg ut ungefär så här. Jättestor. Samma där, ganska djup. Och det här är, om vi tittar på de här bredvid varandra så ser vi att de ser lite olika ut, men syftet ljudmässigt är ungefär detsamma. Det vill säga att här får du ut en booming bass och du får också ut en elegant balans i övriga register. Men den här är väldigt... Det är någonting som man då försökte tävla med Martins succé. Den kallas för en jumbo av storleken. De här är kända för att vara liksom en mer, ha ett lite brunare ljud om man säger så. Det är inte lika kanske toppigt alltid. Och lite torrare. Det finns något torrt över Gibsons större gitarrers ljud. Som i alla Stones, Guns N' Roses, väldigt många sådana typer av grupper. När de ska göra en ballad, då är det ofta den här de går till. Så det här är hårdrockarnas balladgitarr oftast. Eller den typen av rock i alla fall. David bygger en sån här, fast vi gör den då med sunburst finish. Och det tycker jag är mycket snyggare. Mest därför. Mm.
to you, Miss Jones. Här har vi ju taptonen som det heter. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det på svenska. I och med att jag aldrig pratar på svenska med någon om det här. Diskantsida. Bassida. Det låter bra, men det ska bli bättre. Då kör vi. Jag tycker det känns jättebra hittills. Jag har valt väldigt fina träbitar och allt känns bra. Hade det känts fel hade jag helt enkelt gjort om. Börjat om med det momentet. Jag har inte råd att göra något halvdant. Många fräser ju fram ribborna klara när de att de är färdiga när man limmar på dem. Det skulle jag också kunna göra, men jag tycker att det här är så jäkla kul. Det här är det roligaste. Och plus att nu har jag chansen att styra det mer än om man skulle vara färdiga när jag limmar på dem. Alla de här timmarna som jag har stoppat in i vid arbetsbänken har ju verkligen satt sina spår i kroppen. Slött järn här, men det får vara så där. Jag har ju artrit heter det i lederna, så att det blir väldigt slut. Nu har jag opererat höger hand så den är mycket bättre, men jag skär ju med vänstern och den operationen har inte ägt rum än. Jag skär upp här, där är det. Och så just den här operationen, det är karpaltunnelsyndrom. Det går en tunnel här med alla nerver och när den blir för tight så domnar händerna. Så att jag vaknar liksom och helt bortom det. Men det blir bra i högen efter operationen. Men jag får liksom ingen tid att göra vänstern. För mycket beställning. Men jag får ju väldigt bra mediciner så att jag kan jobba och så. Att så här, väldigt mycket svagare, men jag är jätteglad att jag kan göra det jag vill göra trots att jag har den sjukdomen. Det här blir strålande alltså. Det här är ju ett kul moment i processen och få ihop lådan. Det börjar hända lite. Det här är det sista du ser av din sida. Nu stänger vi, nu är det slut. Hejdå. Hoppas jag. Inte behöver öppna upp det. Svenskt märke, Levin, som gjorde mycket mindre gitarrer. Jag har en från 1937 som jag har använt jättemycket. Den betalar jag 1,5 för. Nu har de gått upp i pris så folk har börjat fatta hur bra de är. Och det är kul att de är svenska. Jag gillar inte att spela på fula gitarrer. Sen är det ju så att vi är formade av vår barndom så att när man ser en viss gitarrmodell så tänker man på vissa gitarrister. Jag menar, Eric Clapton och Stratan kommer alltid att vara... De två bilderna går liksom inte att separera längre. Eller Keith Richards och Telecaster. Sen har båda de spelat på en oändlig massa andra gitarrer. Men jag gillar inte allt för nyskapande designs. Och det finns ett skäl också till att de här gamla... som den här Martinen, att de har överlevt, därför att det är bra design. Det är liksom gjort
De har blivit designklassiker och ljudklassiker av en anledning. Liksom. Här är den jag har, tror jag. Ska vi se. Det står inga år på den här. 1945, ja. Det här är en av de gitarrerna som jag typ skriver på. Så det här är en svensk liten jättefin Parley-gitarr. De här är ofta, om man justerar dem, så man får, min fick vi förstärka och göra om lite grann för att den skulle vara, fungera. Ja, det är en väldigt middig ton. De här. Fint svenskt hantverk. Bjärton, min första gitarr. Det är svenskt också. Så det var min första skolgitarr, var en Bjärton. Det här var alla som började spela gitarr på 70-talet, de vet vad det här är för någonting. Det som kan vara lite fördel med att beställa av David, det är att som min Santa Cruz, som är kanske min main-gitarr, den är byggd i Santa Cruz i Kalifornien, som har ett helt annat klimat än Sverige. Så de byggs där och så skeppas de till det här landet där vi kan gå från minus 20 grader och väldigt lite luftfuktighet till en sommardag på 30 grader och väldigt hög luftfuktighet. Gitarrer som är byggda i Sverige har en tendens att vara mycket stabilare då. Man har större chans att den inte freakar ut lika mycket när de här klimatsvängningarna kommer. För det gör de här andra. Santa Cruzen får jag lämna in varje år på en korrigering. Om du går till någon som David, så har ju han en jämnhet i produktionen. Som är väldigt, den här typen av tillverkare gör ju enormt många gitarrer. Så att David är själv, liksom. Han gör allting själv och har kontroll på precis varenda litet spån som den här är uppbyggd av. Så att han, där får du en jämnhet. Jag har ju spelat på många Sundberg-gitarrer. Du får inga måndagsexemplar från honom. Allt är bra, liksom. Visst var det vackert, nätterna på just det, du hoppar från bryggen i min Elkman t-shirt. Visst var det självklart, så där som det borde vara. Tjena. Det kom ju ut väldigt, väldigt många från utbildningen. Alltså, som lever på det är ju, alltså, jag vet inte, men det är en handfull skulle jag tro. Olika stilar, klassiskt, folkmusik, stålsträngat som jag gör mestadels. Någon elgitarrbyggare. Men det kräver ju lite flyt att kunna jobba med det. Flyt och ganska hårt jobb faktiskt att komma igång. Nu kommer Biancas band. Okej. Okay. 12. Vill du såga det? Nej, gör det du. Jag tror det är säkrast. Yeah. Du får inte mer än 20 band. Det får räcka. Fan också. Det får räcka. Jag har pengar, du kan få. Nej, fan. Vi har satt ett pris, va? Då är det 20. Okej. Okay. Jag gör klart greppbrädan. Kilningen, välmningen, borra i dotsen på sidan och sen snackar jag med Magnus och ser om vi kan komma typ nästa vecka. Och det var i Vitabergsparken? Vitabergsparken, ja. I Stockholm, ja. Det här blir coolt. Ja. Tack för, men, idag. Tack för idag. Ja. Här är krattan. Så, ja. Ja. Ring när vi ska titta på inlägg då. Ja, absolut. Vilket band skulle ligga på nu? Hamnar vi på samma? Jag skriver 12 på det. Ja, det är två prickar också. Det är alltid trist om man liksom har fel. Star Wars. Eller hur? Alltså, det är fortfarande lika spännande att trycka på play-knappen liksom varje gång. Jag brukar gå in och kolla så att den har en utgångspunkt liksom. Så, då ska vi se. Då ska vi köra igång den här.
blir det ju jävligt exakt med maskinen liksom. Men samtidigt så finns det ju tillfällen då det går jävligt mycket fortare att göra så att det fram liksom också. Nu slutar vi. Nu är det ju så här att man måste liksom sätta dem. Man får inte komma in i en vinkel liksom, för då passar de inte. Så man måste passa in dem rakt ovanifrån för att det ska funka. Kommer det här eftermiddagskaffedarret. Dragit. Jag har kört en kanna idag tror jag. Får räcka. Snyggt det sista året tycker jag. Ja. Gick iväg sådär. Får vi hålla tummarna att vi inte har sönder någonting idag så vi får börja om från början. Vi får ta det lugnt och försiktigt. Hey my baby, dressed in white. Hey baby, won't you stay the night? Okay. All around my brain. Det här var ju ett moment när man gick på utbildningen, det var ju ångest liksom. Fan, idag ska jag kantlista. Stannar man hemma istället. Klantlista blev det. Men nu har jag gjort det så många gånger så nu... Man vet, man kan fällorna. Man känner om det blir bra liksom. Eller du får ner listan och in. Om man har lite ont i händerna så är det lite... Nästan värsta momentet här. Det är tummarna som blir så jäkla åtgångna. Hey my baby, dressed in white. Jag är självglad liksom. Jag skulle en lackerare komma hit och kolla hur jag kanske bara skulle garva liksom. Men det är inte det lättaste ytbehandlingen. Alltså, det är det som har varit svårast att lära sig och få det som man vill ha det. Alltså den är ju snygg som den är. Frågan är ju den där jävla Mauro typ. Fan det blir snyggt ju. Nu måste jag vara väldigt försiktig. This old cocaine is making me sick. Cocaine all around my brain. Jag vill ju framåt med mina gitarrer, men byggena hela tiden. Jag vill ju bli klar. Jag vill att kunden ska bli glad och få gitarren. Så det blir aldrig att man gör nya mallar och grejer, utan man kör på det man har gjort. Jag försöker ju tillmötesgå önskemålen så mycket som möjligt och så. Men när det springer iväg och går utanför vad jag tycker att jag kan stå för, då styr jag bort det gigget liksom. Långt i min lilla verkstad, vart jag än är. Och kolla här nu liksom så... Halsen är ju bara framsågad och framfräst. Och det här är ju 90 grader då. Men det är det här lutet vi måste få fram. Du ser att det glipar väldigt mycket där i liran. Jag vet inte riktigt vad det är för vinkel på halsen så... Jag har bara kommit fram till något som funkar bra med min välvning på lock och grejer. Vi ska skära med stämjärn, skära bort det här som jag ritade på nu. Det är understa strecket där. Och det går vi att göra nu. Det är mahogny i halsen. Det är en väldigt hård mahogny. Ypperlig för ändamålet.
halsinpassning i sig är jäkligt viktig för att det ska bli en bra gitarr. Nu har jag bara skurit grovt efter det jag ritade och börja putsa in den med hjälp av lite olika konstorlekar på pappret. Det ska vara så tätt som jag klarar av att göra det. Så det är bara, vi får hoppas det går bra nu då. Ibland går det skitbra, ibland tar det lite längre tid sådär. Så vi får se. Ihopsättningen här. Skulle man göra en jättedålig ihopsättning så skulle den stjäla väldigt mycket energi, överföring. Upp i halsen och tillbaks ner i kroppen liksom, skulle bli lidande. Så det skulle bli ett sämre resultat. Sen är det här ett sånt här moment som handlar ganska mycket om stolthet också. Man kan inte lämna det hur som helst heller, utan det. Man vill att det ska bli så fint det går att göra det liksom. Det är en grej, om jag tar upp en annan gitarr så kollar jag alltid på vissa grejer och det här är en grej som man kollar på. Den är lite platt, eller? Den är lite U-formad. U-formad. Är det ditåt du vill, alltså? Tycker att det ska vara lite mer. Alltså du får, jag försöker ju göra den så där om du vill ha den så. Jag skulle kunna tänka mig något lite köttigare. Ja. Om du förstår vad jag menar. Ja. Den kändes plattare tycker jag än vad jag kommer ihåg. Ja, det är lite ovanlig Gibson-hals tycker jag. Ja, för de brukar vara lite mer maffiga på något sätt. Och på en sån stor gitarr känns den nästan lite oproportionerlig eller på sätt. Mm. Vad kul att du tycker det, för det tycker jag också. Och det är bättre, tycker jag, med lite mer material i halsen. Mm. Men då kör vi på det, tycker jag. Då mäter vi inget, och då kör vi bara tills det känns bra. Mm. Vi låter den ligga här så länge som. Hur mycket av The Bianca är ihopsatt och klart? Vad kan jag få se på? Du har bara sett bild på den. Jag har bara sett bild. Vi börjar med baksidan. Betsen. Nu är den ju inte fylld med lack, så den ser ju, du ser att det är en massa kratrar. Men den betsen, för jag gillar när man ser lite trä igen. Det är jättesnyggt. Ja, lite rep och så. Snyggt mot de vita kantlisterna. Och bursten då. Fan vad nice. Faktiskt väldigt nöjd med bursten. Så ska vi hitta en snygg form på plektrumskyddet. Mm. Snyggt material framförallt. Mm. Det ser konstigt ut att se en gitarr så här. Tycker jag. Jag är ju van, men det kommer du känna när du känner på gitarrhalsen, så kommer du tycka att det är märkligt att känna på en hals som inte har en kropp och inga strängar och så. Ja. Ska vi hugga tag i dagens task? Nu hamnar vi mer på en C-profil då? Ja, jag tror det. Jag tror det kommer kännas toppen. Det är jäkligt kul att forma dem för hand. Istället för att man fräser den på 5 minuter och sen är det klart. Sen är det för att tappa känslan. Om jag skulle fräsa halsar i 2 år så skulle det vara som att börja från början. Om man ska börja handforma igen liksom. Nu har jag bara satt en form. Det är fortfarande lite platt så, men inte alls lika platt som Pluras. Och det är lite konstigt att känna så här. Man jämför med Pluras gitarr bara. Det är långt ifrån klart liksom. Ska jag hålla i den där för att plocka upp den. Ja, vi är ju rätt nära det här. Mm. Så känner jag. Frågan är om man ska slutta den med så. Ja.
Vad tänker du då? Alltså att det blir mer C än att den är som pluras. Men annars så kör vi på något åt det här hållet. Ja, det är ju ganska likt alltså, om du gör ett A och B. Ja, men då är det. Det är inte min. Här är lite tunnare. Det är inte olika världar liksom. Ja, men vi kör på det här. Jag tror det där kanske blir lagom. Jag tror det. Så nästa gång vi ses då kan det vara leverans. Fan vad grymt. Mm. Man börjar bli rätt sugen på att känna hur den ska vara att spela på. Kan man och bli av med oss. Nej. Det blir väldigt ny. Det är med hög uppbyggning. Det är inte som att gå in i en affär och bara köpa en. Utan man är liksom med hela resan. Ja. Ja, det är. Många blir så här när det är klart. Blir otålig liksom. Nej, men när jag ringer och säger att nu kan du komma och hämta din gitarr. Vad fan är det över? Det har liksom. Alltså ja. Väntan har varit en rolig grej liksom, ja. I det hela. Det skulle jag aldrig tycka. Jag vill ju ha det på en gång. Ja. Om jag beställer en bil eller en båt, då vill jag ha den. Mm. Man går och väntar flera månader. Det är klart att det är nervöst att bygga till, i det här fallet, Mauro Scocco som är en legend inom svensk musik. Eller om man bygger till Keith Richards, Ryan Adams eller vem som helst. Det är klart att det finns en spänning i det. Förväntar du något speciellt idag? Ja, det är ju alltid när du kommer. All around my brain. Men det som är så schysst att vara egen, att gör jag fel, det är ingen mer än jag som kan skälla på mig. Jag kan göra om det jag gör fel. I det här Sundberg-caset som du kör med? Hiscox. Så den pressen har jag lärt mig att inte lägga på mig själv. Utan... Alla gitarrer som ska ut härifrån ska bli lika bra. Det spelar ingen roll vem som ska ha den. Snygg. Jag måste sätta mig ner. Ja, sätt dig. Snyggt plektrumskydd. Ja. Eller hur? Bra valt. Så har jag tänkt från dag ett och hoppas att jag kan fortsätta ha den inställningen. Thanks man. Då går jag ut och väntar på domen. Vad ser Bianca. Nu är Bianca glad. Här på 12:e band då så har vi lagt in. Här ser man att det står ett namn. Och det är även namnet på gitarren, som jag ser det. Det är jävligt snabbt. Du har ju turnerat också. Jag hoppas det. Det här brukar vara en klassisk. Fan, har du kämpat. Att du var känslig. Ja, den låter ju underbart. Känns det okej? Okay? Den känns mer än okej. Okay. Fan vad bra. På min i 200, är det sånt där ställ där? Kommer du ha det? Nej, det är det. Är det också? Här har du gamle man. Ja, tack. Kärt återseende. Ja, men fan, har du haft av den här? Ja, det är äldre strängare. Den här är ju lite dov i sig. Det är jäkligt svårt att bygga fram det där dova. Förväntat i och för sig. Ja, men nu är det ju... Liksom, det är som sätter du på nya strängar på den här så blir den lite briljantare.
det är ju typiskt. Känsligt det där för vissa. Jag torrar inte i och med att jag vill inte göra rent den eller någonting. Har du förstört det känns, ja, men det är känsligt det där för vissa. Ja. Kortare. Såna 011. Mm. Då spelar på det. La différence. Då kör jag på din. Ja, börja inte med de där ackorden. Jag tror att den jävla jazz. Tompa Jan. Ja, skillnaden var ungefär faktiskt ganska exakt vad jag trodde att den skulle vara. Ja, det här är ju liksom ett helt underbart instrument. Men de är olika på grund av åldern. Det är liksom det som skiljer ganska mycket. Sen de här, tar ju liksom några speltimmar innan den hittar liksom... Sätter sig. Ja. Jag hade kunnat fuskat och kört tone right som det heter. Alltså masserat gitarren med vibrationer. Fått igång den lite. Men det tycker jag Mauro får... Han får göra det själv liksom. Spela det är jobbet får jag göra. För jag tror några timmar i... Ställer man den i någon ställning så den skakar då? Nej, det sitter på strängarna så över natten liksom, så vibrerar den liksom. Men jag tycker det är schysst att få uppleva det där själv, hur gitarren öppnar sig. Och det räcker med några har timmar i kväll. Har du en prao anställd liksom. Som sitter så här? Det är vackert, nätterna på just i väg, jag hoppar från bryggan i min Elkman t-shirt. Visst var det självklart, så där som det borde vara, när jag kysste dig i bilen, på väg in mot stan. Säg fan. Ska vi lägga ner den här så att den inte får illa? Ja, mycket nya byggen nu då. Ja, det är jättemycket. Men roliga är det. Lasse beställde inte. Vad ska han nu? En 15-strängad bouzouki? Nej, han ska ha en dreadnought till. Hans tredje. Men Martin... Helt svart. Vita list.